Ja, då tar vi och drar igång tittarnas helg. Ni ska vara hjärtligt välkomna hit. Jürgen heter jag och det här är min kanal. På tittarnas helg så kommer ni tittare att stå i rampljuset. Det är nämligen ni som har skickat in filmerna. Och ja, det är bara att njuta, titta och kanske hitta ni någon kanal som ni tycker om. Kom ihåg att hat är inte kul eller bra. Så älska, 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 älska mina vänner. Nu börjar vi. Tjena! Är du trött på att bara se folk skjuta ihjäl varandra i krigsspel hela jävla tiden? Yes! Är du trött på att se folk spela Happy Wheels hela jävla tiden? Yes! Är du trött på alla satans Minecraft-videos som kastas upp hela tiden som är många gånger väldigt tråkiga att titta på? Yes! Har du svårt att neka de här? Nu kan vi bara spela ben! I så fall så har jag tips till dig. Mig! Gå in på Swedac 75 så kommer ni få se jäkligt mycket mer roliga saker. Håller på med Alan Wake just nu, håller på med Fear 1. Tänkte kanske köra igenom allihopa, rent av, vi får se. Jag kör gameplay, playthroughs kör jag, inte bara liksom random kastar in, även om det kommer en del sådant också. Så att, suba bort din sura min. Gå in på min kanal och ge den en chans, för att det tycker jag fan att jag är värd. Säg gärna vad ni tycker också. Ha det gött!